fil. Det var inte igår. Jag ska se. Jag syns ju knappt längre. Alexander! Jag kör ju bara alkoholfritt. Så kan jag inte. Givetvis. Jag är duktig. Vad händer? Men han blir stressad när ni sätter igång. Det är min häst. Jag kan rikta själv. Det är lugnt. Jag gillar att göra det. Fast du har ju bil. Då kan man ju åka någon annanstans. Vart då? Var som helst. Hörru, Sosse. Simon. Simon heter jag. Simon, August. Trevligt. Är det här ett prank eller? Nej. Vad är det här för något? Det är ett förlåttal till nationen. Så ärligt? Ja, ärligt. Nej. Kom. Fatta höger galopp.